röda huset. Ja, det stora. Så vänder du runt och hoppar den höga rishäcken. Ja, runt och snitt. Stora rishäcken. Ja, hit, stopp, ja. Hit, stopp. Ja. De 3. Mm. Det var nog skönt att släppa ut. Inte springa med klisterna. Lite motigt. Ja. Slappa. Ja, nej, det var någon annan du hade svårare med att komma. Emmy är hopplös, henne kallar jag för Maja. Jag är hopplös för Nancy, Linköpings förlåtare. De är inte så lika. Och det är lika med segervärldscykeln, när de byter hästar med varandra, lika de med hår, kommer i samma bojleskar och samma färg på tröjorna, ändå blå kläder alltihop.